För att lösa den här uppgiften så måste vi ta och lösa ut t här. Och så sen så får vi tänka oss att t måste vara ett positivt tal eftersom den här tiden den räknas ju i positiv axel då så här. En sekund, två sekunder, tre sekunder och så här. Så negativa t-värden, de, de tar vi bort. Så, där. så det vi gör här, är att börja med att skriva om den här, 20 en Lika med 9,82 multiplicerat med t i kvadrat dividerat med 2. Multiplicera med 2 på båda sidor så får jag att 40 är lika med 9,82 multiplicerat med t i kvadrat. Och nu dividerar jag med 9,82 här på båda sidor. Men det jag gör här är att jag inte räknar ut resultatet utan jag skriver det här bara som en division. Jag skriver det som kvoten 40 dividerat med 9,82. För Anledningen till att jag inte gör det, det är att om jag slår 40 dividerat med 9,82 på min räknare så får jag ett decimaltal som jag måste avrunda. Och jag försöker att i möjligaste mån inte avrunda förrän i slutet och försöker avrunda så få gånger som möjligt. Så jag skriver alltså 40 och dividerat med 9,82 är lika med t i kvadrat. Och nu så väljer jag att skriva t kvadrat först bara för att det är så jag är van att lösa ekvationer. Så jag skriver om den här bara 40 och dividerat med 9,82. Sen tar jag kvadratroten ur på båda sidor Och nu blir det ett stort här kvadratroten. Och så blir det 40 dividerat med 9,82 som är under hela den här roten nu Och så skriver jag så här negativa t orimliga eftersom tiden är positiv. För då behöver jag inte hantera den negativa lösningen. Och Sen så slår jag kvadratroten ur och på den här behöver jag inte slå någon parentes. Utan jag skriver 40 och dividerat med 9,82. Det som är viktigt är att det här kvadratrotentecknet då, eh, fortfarande går här borta. Så att det inte slutar någonstans på vägen. Så 40 dividerat med 9,82 och så slår det execute och då ser jag 2,01 sekunder. Så om vi tar två värdesiffror så får vi att tiden är ungefär detsamma som 2,0 här. Så svar. Stenen är i luften 2,0 sekunder.